Vad är Halloween? Det ska vi ta reda på idag. De flesta av oss känner till högtiden Halloween, där skräckfilmer spelas på TV:n och barn klär ut sig till monster, prinsessor eller spöken och går ut på gatorna för att knacka dörr och fråga bus eller godis. Men varför gör vi det här i Sverige? Var kommer den här högtiden och traditionen ifrån egentligen? Man kanske tror att högtiden kommer från USA, men Halloween har faktiskt sitt ursprung från Irland av kelterna. Kelter är en benämning på flera besläktade folkstammar av indoeuropeiskt ursprung, och Halloween härstammar från den antika keltiska festivalen som antingen uttalas Samhain eller Samhain, där människor tänder facklor och klär ut sig för att skrämma bort onda andar och spöken. Kelterna, som levde för över 2000 år sedan, firade det nya året den 1 november. Den dagen markerade slutet på sommaren, där man tog farväl av det ljusa halvåret och gjorde sig redo för höstens och vinterns mörka ankomst. Kelterna trodde att på natten innan det nya året, den 1 november, så tunnades gränsen mellan de levande och de döda ut och blev svag och otydlig, vilket gjorde att man trodde att de döda spöken återvände till jorden. För att fira händelsen så byggde man enorma bränder där folket samlades och offrade grödor och djur till de keltiska gudarna. Och under det här firandet så hade kelterna på sig kostymer som var ofta gjorda av djurhuvuden och skinn. Under 900-talet så hade kristendomens inflytande spridit sig till flera keltiska länder, där traditioner och ritualer blandades samman eller till och med ersatte äldre keltiska ritualer. Och vid 1000-talet så hade den kristna kyrkan skapat den 2 november till All Souls Day, en dag för att hedra de döda, och det var deras försök för att ersätta den keltiska högtiden Samhain. Med tiden så blev All Souls Day All Saints Day, och sen blev det All Hallows Eve och slutligen Halloween. Irland tog sedan den här högtiden vidare till USA via irländska emigranter under 1840-talet, och med tiden så blev högtiden Halloween mer och mer populärt i USA. Det blev vanligare och vanligare i USA att man på Halloween klädde ut sig och gick från hus till hus och frågade efter antingen mat eller pengar, vilket senare utvecklade sig till bus eller godis. Mellan 920-talet och 1950-talet så hade Halloween blivit en vanlig högtid i landet, och vips så var en ny amerikansk tradition född som man firar den 31 oktober. Men om vi reser tillbaka till Sverige så blev inte firandet av Halloween fullt etablerat förrän 1990-talet, och här kan det bli lite förvirrande. Sedan medeltiden så har vi i Sverige firat den kristna högtiden Alla helgons dag, den 1 november, där man besöker kyrkogården och tänder ljus för att minnas de döda. Det här datumet har dock ändrats med tiden, och numera så infaller Alla helgons dag alltid på en lördag mellan den 31 oktober och den 6 november, och det är en helgdag. Men i den svenska sekulära kalendern, alltså icke-religiösa kalendern, så heter den 1 november Allhelgonadagen. Och det här kan vara svårt att hålla koll på. Alla helgons dag och Allhelgonadagen är alltså två olika dagar. Sen har vi också Alla själars dag och slutligen Halloween. Och för att inte krångla till det här allt för mycket, och att för att göra en lång historia kort, så kan man sammanfatta det så här. Allhelgonadagen firas den 1 november. Alla själars dag är den 2 november. Alla helgons dag infaller lördagen mellan den 31 oktober och 6 november. Halloween firas oftast den 31 oktober, men kan också firas fredagen före Alla helgons dag. Om ni tycker att det här är krångligt så är ni inte ensamma. Okej, men pumpan då?
vart kommer pumpan in i bilden? Den klassiska Jack O'Lantern som den kallas är en typ av Halloweenlykta som ofta har konturerna av ett ansikte urskuret och med ett tänt ljus som man placerar inuti pumpan. Långt bak i tiden så ansåg man att den skulle skrämma bort onda andar. För de onda andarna avskyr ljus från till exempel solen eller eld. Pumporna placerades då i fönstren eller utanför dörren för att hålla sitt hem fritt från onda andar. Numera så är det bara en rolig prydnad som symboliseras med Halloweenfirande. Jag hoppas att du har lärt dig något nytt om Halloween. Om du tyckte att det här var intressant, prenumerera gärna på den här kanalen. Vill du stötta den här kanalen så kan du bli medlem. Mer info finns i beskrivningen. Tack till dig som redan är medlem. Och tack för att du har tittat.